Shalom, herr talman, och herr talmans unkna attityd. Här saknas viss finess och viss kutym. För sägas bör, herr talman, utan att bli alltför pryd. Ni har visst klätt er i en brun kostym. En brun kostym, herr talman, och ett högre stövelskaft med klackar som hörs högt i riksdagssal. En ekipering som ej talmän före er har haft, med undantag för svunnet 30-tal. Shalom, herr talman, tillåt mig att syna era kort. Finns joker eller kung där i er hand? Föga troligt dock att där finns kort från annan ort, med andra färger ifrån annat land. Nej, herr talman, tiden far och tålamodet med. Så känner både jude, rom och same. Så nu, herr talman, tar jag redigt avstånd från ert led och bjuder er farväl. Ma'asalame.